Benjamin Vlöragil, hjertelig velkommen. Jo, takk. Vi standa brunnen her, Vinjaskolan, og om ikke for lenge til, så kjente du å standa en erverligere brygg i en lærlingaskip, eller lærlingatøy som du først. Ui, hva så går du skrev fra? Hva kom det ut på? Altså, det et tankstrøy, oljetankaskip, et torv, og tar over her av Vinjaskolan, og hadde en fyrlester. Fyra och nämligen, bär navigatören och maskinisten och maskinmarskaren. Här vi tar bjöva och ser till att köra åkon till cykeltyna som manglar det och flöjer av åkon som läser till kipar och kipsförare som manglar farmacykling. Mm. Och det var det som tar var ut i ett. Det var att få kipsförare läsande att söka för att få cykeltyna och så möjligtvis starv att sköta ja, som större mäar. Så det är egentligen det här som är skälas. Är manglar farmacykling och att man i farma vinna eller vill chansa bara räna släppa ut i hemmen och cykla sin dörr. Och ta detta var bara en gist möjlighet att leipa steg alltså. Så ja, okay. Det är för att få inled och kan fyrgångsbära detta och brunna. Mm-hmm. Så man kan vara fyrrökare till att stormar och skipar i framtiden. Och hur spelar det till att du har valt showen vägen? Uff, alltså, ja, nu man prövar sin akvarium, man bär på Atlanti och showen då. Och det som är där, jag har alltid en öl frals via cykla. Ja. Det är inte lika Nike Rocks eller så som har hemma. Så. Det som bor, de bor, det hemma så hemma så det är dåligt att det frigör att det blir hus och om bor så hur han chock såna. Kommer du från en familj av showmannen? Nej, slettisch. Nej, det är Eobotchen som farna cyklar resten det är Askon Gigalantia så. Det är flest för showar på hitchet men shit. Ja, så kan det. Men du för jag kunna komma och cykling så ska man gänga här på till några år. Hur länge så kom vi för löp någon? Ja, är gångt vi tar fjärde halvåret. Akkurat utlært skipar sommar, og nu er det så ta fyrsta halvåret til skipsførere, og til så tru halvåret til 8,5 år om man har uppbyggvinnsna, og hette halvåret vi har vært livet nu, at det er nu i januar, at jeg tar prøvdøkken her, er det og ta til taget så skal jeg stav i torv. Akkurat. Og nå tar du først av torv. Hvordan er så vidskiftene? Så vært du kvær til første sykla, og man fær syndra, man fær ikke fotla løn, men man fær syndra. Ja, altså man fær en aspirantluknande løn til, altså for det skal være syndra attraktivt. Og nei, altså akkurat nå, det er nok så torvfært å si hver vi kom jeg være akkurat nå, tror jeg at det er ikke. Det är inte rotecykling som heter Röja Gera. Det är så, om det här är snäck skip, är det forskip, mycket forskip. Så akkurat nu vet jag inte hur skipet ska vara igen. Det kommer alltid efter att kan passa tilltag i prototyper och hur skip kommer in i havner. Och så blir det tillägga till det. Men det cyklar runt alla i världen? Alla sens. Det är något du har spänt dig på? Självklart. Hur snabbt är det att läsa av Vinjaskolan? Jo, men det var faktiskt väl. Jag var faktiskt en ärlig vikänga. Jag var en chefskare och så väl med damer i skolan. Jag var sådana grejerbransch. Jag var inte på en skolamänniska där man gick folk i skolan. Och jag hoppade och puffade när jag hade tagit mig samman och sagt att jag skulle skola. Och gav mig där första veckan och var ohyggliga tunkar. Jag var inte skola så långt. Men ju till goda lärare och gott folk och allt samma så större tror jag som annars. Så ju. Men det är också bättre att få det livet. Ja. Hur ser du sjöven av den mellan nämligen? Jag vet inte, jag vet inte hur kaffe går och sånt. Jo, han är god allt. Det är för oss att gå samma allt mellan flockar och navigatörer och maskinmarsdare. Det är nästan lokalt. Det är så nästan byggt av kultur. Man kan bara prata med varandra. Hicka in stånd här och där och sånt. Så ju det är väl att gå samma allt. Och ju tar det och rasha för att köpa till tilltök för flockar eller för närmingar. Ja. Men du har ju inte en studentarbetning där? Nej. Alltså du tog en spett in och du är inte aspirant, det är att du skulle ha något snöka siltningar till dig. Ja. Hver du silt är den i uppbyggningar för löven? Jag vill försälja stans, men för det mesta vi låg in i kipa.
och ja och vi förskolan ska man följa va. Här har vi som så finns alla med sikningsstöd. Och det här är har vi inte helt utla erfaring i utlandet. Nej. Kan så helst då skriva från först i praktik eller vi som är på landet kallar det för praktik. Ja. Gott så gent jag kan gå för något länge ett år måste jag vara sån. Ja, det här kommer för gång så ta hot att uppbyggnaden kommer för skåten och sånt där. Jag tar ju provtöker nu i januar. Så tar jag faktiskt en steg från skolan och så färger jag ombord eller knyttar jag röra runt och håller där. Och tar jag turar här i mittlet. Och så börjar jag i august. Jag tar jag nästa halvare. Och till vi januar man attor. Och så attor en steg och så attor skola. Och på den maten. Så tar vi mittlenbilen. Det blir inte allt på en gång. Det blir en högre längre steg. Jag stäcker skolan i ett år och så attor jag fortsätter. Men till östen lunch jag skulle bo i att köra jag innan skulle bo i som han lever i skola och så att jag kan sikta en stund. Men det händer väl inte att det är färdiga handelsvinna och så blir det ju utgärmen. Det går syr nu, ja, men man vet allt om allt kan brödas framtiden, ja. Alltså jag hade en öllig spännande uppbyggning. Man sitter i spärra och lär om rockning och fyrst i allt, men det är öllig praktiskt ägstnä. Ja, alltså man fär inledning till Gussu i Gustav Ergan fyra gånger, ja, och jag tar här och går simulatorer i skolan. Jag har varit så stolt över det. Och lärarrukt. Man blir... Man kan bli som klackor då kus man tar när för att ställa sig ner och skulle man lära sig en större skip kus tar för att egentligen lära. Ja, akkurat. Och jo men det är neck praxis alltså eller att lära neck i för att det är då ojer om bara en skip och att ska ta hat för det då lastar och lossar och cykla road planning där och sort ju. Så man kan se att du nämnde att du skriver att det var den två åren du var livet i folkhögskolan och sånt, så kände jag bara att ta åker, men jag tror att komma igång de som ganska ivast om man skulle komma att gänga, att ta en uppbyggning så är detta ett upplagt höv i helt och hur länge tog du tag därför att ta det började inte du också säger vad heter fina så att säga att det var ja, det är så ims från människa till människa så tjom är värda jag tar först tvärtom ju vet när vara sen så fan men jag vet ska ha ju vart där men man börjar lägga märkslas att det är till att skilja och man ska bara möta upp i en jävla hoppor så ska man åka enka och ja vi var verkligen helt givet att öja unga flocka det är ju allt då ja allt sparkar. Men också att locka öliga unkar och öliga näckmän som kände flera år och det blev bara en öliga gott samhälle flotsen och det som är skiljer från örnämningen och öronflocken så är det samma. Det tar få öliga kött och gott samhälle. Det tar flest att komma från luktande bakgrund eller så vill det ha allt det silt och vill ha allt. Det blir bara en öliga gott flow i flotsen när man får bara ta sig samman och tvattla bytt. Akkurat. Så ju på den maten checkar man också kött fisk. Det är för det mesta... Män som har sylt som kan gå till kypare och utlärde män som läser till maskinisterna eller handverskare. Men ju här är det också där som har bara här studenter omkring 6-7 år och tar stort jobb av sig.